Då ska vi jobba med utåtrotation i höften. Och det vi behöver nu, det är en matta så att vi har mjukt under knäna. Och sen någonting som kan glida här, en slider på den ytan som du är på. Så att man behöver ha ett lite glidigare golv eller vara på en sån här, flow-in-bräda av något slag. Med ett sånt här underlägg som du kan glida på utan att det blir motstånd. Så det vi ska göra nu, det är att vi kommer att ställa ena knät på utsidan av mattan. Härifrån sen så kommer jag att kliva över med mitt andra knä. Så att jag liksom har den här lite kissnödiga positionen. Härifrån så sträcker jag ut benet så att jag har stöd mot väggen. Jag vill inte öppna upp här utan jag vill fortfarande hålla foten lite snett bakom mig. Och det jag vill se till här är att jag hittar ett mått där jag har 90 grader i knät. Så att jag vill inte vara speciellt långt bak. Det är bättre att jag är lite längre fram. Men fördelaktigt i 90 grader. Så det kan vara att du behöver flytta någon liten millimeter på ditt ben. Så att du känner att du kan hitta in i den här positionen. Härifrån nu, om jag har höger knä i så sätter jag i, förlåt, om jag har vänster knä i och så sätter jag i vänster hand. Och såklart har jag höger i så sätter jag höger hand. Och sen härifrån så kommer jag att lägga undersidan av handen på höger sida i detta fallet på min slider. Härifrån nu så kommer jag att glida in under mig själv samtidigt som jag skjuter höften åt det hållet. Så här kommer jag nu in i en stretchig position och sen trycker jag med knät för att komma upp och tillbaka. Och det kan ta några reps här och bara hitta rätt med balans och kontroll och alla de här sakerna. Men känn att du hittar rotationen, att du skjuter sätet åt sidan och trycker upp. Och tillbaka. Så i varje repetition så försöker vi komma lite djupare. Vi försöker utmana lite till. Hitta det där ytterläget. För att sen trycka upp och tillbaka. Vi går igenom igen på andra sidan. Nu ska jag jobba med höger ben. Jag sätter höger ben längst ut till vänster på mattan. Jag kliver över med knät bakom mig. Sträcker ut benet mot en vägg. Så jag känner här liksom att jag kan stötta i ganska bra. Höger knä i, det är där vi jobbar. 90 grader. Jag sätter fram höger hand och lägger min slider under vänster hand. Samma sak här. Slider i sidan. Sjunker ut i sidan på min höft. Och trycker upp. Och tillbaka. Skjut i sidan, skjut i sidan. När du trycker upp, luta dig lite framåt. Och kom upp till start. Skulle det vara alldeles för tungt med ett utsträckt ben så kan du börja med ett nedsänkt ben. Så börja här, skicka i sidan och kom upp till toppen. Känner du att du kan sträcka ut, komma lite längre så gör det. Den här tar